Okej, Gunilla, nu får vi stanna här. Vi måste få en paus. Åh. Jag tycker om när det är mycket läppstift. Aj, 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 Maria! Och foten är av! Aj, aj, jag klarar inte det här längre. Jag måste åka hem. Aj, jag hatar Sverige! Aj, Gud, ta mig härifrån! Åh, snälla Gud! Mm-hmm.